Hej och välkommen till Frågespalten Struktur med mig David Stjärnholm som är struktör. Idag handlar det om hur vi kan spara blandad information. För jag har fått ett mejl från Karin. Hon skriver: Hej David, hur ska jag sortera och spara blandad information? Ska jag spara informationen per tema eller per informationstyp? Jag är inget fan av multipellagring av information. Ett dokument till exempel har för mig en plats. Men vad ska det vara för en? Ja, det här med informationsstruktur är ju så oerhört intressant. Amerikanen Richard Saul Wurman, som bland annat grundade den synnerligen populära TED-konferensen och som enligt uppgift har myntat begreppet informationsarkitektur. Han har beskrivit 5 principer för att sortera information. De är alfabetisk ordning, alltså bokstavsordning rätt och slett, kronologisk ordning, till exempel efter när informationen skapades, lokalitet, till exempel efter vilken region som informationen handlar om, magnitud, någon slags ranking alltså, ifrån det billigaste upp till det dyraste, kategori, alltså efter sort, till exempel avtal för sig, protokoll för sig, källkoder för sig. Sträva i första hand efter att ha en enda nivå i strukturer. Ofta behöver vi dock ha flera nivåer. Låt då varje nivå vara sorterad efter någon av de 5 principerna. Blanda inte flera principer på samma nivå. Något sånt? Har du fallit i någon av strukturens fallgropar och vill ha min hjälp för att ta dig ur? Maila mig på david@stjernholm.com eller skriv din fråga i en kommentar här nedanför så kan det hända att jag tar upp den i ett kommande avsnitt. Tack för idag och på återseende.